Kom nära mig, du människa barn. Kom nära mig, Jesus, du finner vila. Berätta, ja. Vad är som händer här? Nu lastar vi av biblar här i Pingstkyrkan Strömsund. Det ska vara i Strömsund och vi ska till Gäddede och Hoting och Junsele, Ramsele och Hammerdal också. Ska de här delas ut. Här ska packas här då. Här ska packas och vi ska skjortskjuts. Kom nära du som tveksam är, kom nära mig. Du som mig vet vad. Hej, det här är Marcus Broberg på Voxnadalens bilservice i Alfta. Jag har varit med och sponsrat boken Hopp. Och känner du också för att sprida Guds ord, då ska du också vara med och sponsra den här bokutdelningen. Det har gett mig jättemycket. Det är ingenting som du går förlust på. Jag lovar. Ja, kära företagare. Vi vill presentera en fantastiskt missionsuppdrag som vi har gjort den här sommaren. Vi har faktiskt delat ut 208 000 av boken om hopp, det här nya testamentet, med ett kort ifrån lokala församlingar uppe i Hälsingland, Härjedalen, Jämtland och Medelpad. Och nu vill vi gå vidare. Och sen har vi delat ut också barnbibel. Vi ska också säga att vi har delat ut 29 000 boken om hopp för barnen, evangelistisk barnbibel. Vi vill nå barnen i vårt land med evangeliet. Nu vill vi vidare. Kan du visa? Ännu högre upp i Norrland. Vi har ju gjort en hel del, men nu kommer vi att gå vidare här i Ångermanland. Och sen kommer vi att ta Västerbotten, Lappland och Norrbotten ända upp och se till att människor på landsbygden i städer och samhällen får den här boken om hopp i sina brevlådor. Och att barn också får boken om hopp och får veta att de är älskade och värdefulla. Så om det finns någon möjlighet att vara med på en annons, en åttondel sida 10 000, en kvarts sida 20 000, en halv sida 40 000 och en hel sida 80 000. Det är ju rätt stora belopp, men det är så att vi trycker 80 000 åt gången. En hel trailer full med biblar. Så att på det sättet så kan du vara med och stödja bibelutdelningen. Att alla får i sina hem en egen bibel. Och hjälpa de församlingar och kanske de platser som inte finns någon kristen verksamhet idag. Tyvärr så har det lagts ner. I Sverige 1127 församlingar på 20 år. Mm. Så också i Norrland där vi kommer vara så ungefär 340 församlingar som lagts ner på 20 år. Och när vi har rest omkring så har vi varit gripna och vi har sett små kämpande församlingar med 5, 6, 7 medlemmar. Och de beställer ändå biblar för 8000 kronor eller 500 biblar då för 8000 kronor. Och det är stort att säga den gripenheten, men be för Norrland. Och be för sommarens stora bibelutdelning. Vi vet att det finaste vi kan ge människor det är Guds ord. Det ska inte återvända utan att verket vara till Gud har sänt ut det. Låt oss ha tro på Guds ord och tro på att Gud kommer att göra fantastiska saker när hans ord kommer i händerna på människor. Så det är 325, ska vi säga en gång till? 325 000 nya testamenten med också starka livsberättelser i den här boken om hopp. Och sen så omkring 40 000 barnbiblar kommer vi också att dela ut. Och det är en evangelistisk barnbibel men med lite tecknade bilder också. Mm. Och lite texter och berätta om Guds frälsningsplan. Kanske den här annonsen kan vara en julklapp till Jesus och en tacksamhet att vi har det så bra. Fast i det tuffa tider så har vi det bra. Så var med, kära broder och syster. Ha nu en välsignad julhelg också. Tack så mycket. Hej. Hej.